Hej, välkommen till Börslunch på EFN.se. Börsen handlar kring nollan och det är som vanligt de rapporterande bolagen som visar de största kursrörelserna och det kommer vi naturligtvis prata mer om här. Men vi är inte bara mitt uppe i rapportperioden. Det händer massa spännande saker och en av de sakerna har sitt ursprung i den här grafen. Och den visar då kursutvecklingen för Nordnet mot Avanza och OMX banker. Och det är ju nästan flatline ser ut som sedan 1999. Johan Thorén. Ja. Två Johan idag, så vi får köra mycket efternamn idag. Idag får man ett bud. Ja. Vad gör du? Det är riktigt roligt. Jag har faktiskt redan sålt idag. Du sitter inte och väntar och hoppas på att... Inte som i Haldex, utan nej. Jag tycker det här var ett skäligt bud och det är så väl förankrat med den... De har ju över 67% av aktierna, så att... Det ska mycket till för att inte det här. Ja, det intressanta är just nu, eller klockan 12 tror jag de träffar marknaden och kanske utvecklar lite närmare vad de har för planer med att... Vad är anledningen att man plockar ut det här tillsammans med Nordic Capital? Det är Öhman, huvudägaren, tillsammans med Nordic Capital. Man får 37 kronor. Johan Stein, välkommen hit. Du är ny här. Ja, tackar, tackar. Vad gör du? Jag är förvaltare av nordiska småbolag på Alfred Berg. Det gavs en liten anledning av Tom Dinkelspiel här. Och han säger ju att det behövs ganska kraftiga investeringar för att se till att skärpa upp konkurrenskraften för Nordnet. Så att, och det gör man bättre i en onoterad värld, som de uttrycker det. Så att, du skulle också rekommendera att sälja? Kring. Ja, alltså, ja, det skulle jag göra. Marknaden förväntar sig inte att man lägger på så mycket här. Utan man ska i och för sig kunna se Toms utspel lite som en del av en förhandling också. Så att, ja, man får väl utvärdera nu vad de säger mer tydligt klockan 12 här. Ja. En annan av dagens nyheter det är att Google köper eye-tracking-bolaget iFluence. Mm. Johan Thorén, ja. Toby, du är Toby-mannen. Toby faller 5% på den här nyheten idag. Ja, men de föll också 5-6% för några månader sedan när det kom nyheter om att ett annat bolag började intressera sig runt eye-tracking och det var Apple. Men sen började man förstå att ja, men det här kanske inte är så dumt att flera stora drakar ger sig in i eye-tracking. Nu, om man tänker de andra drakarna som finns där ute, då ser man att Apple har gått in och börjat söka egna patent. Google förvärvar ett litet bolag inom det här för att kunna komma åt VR-funktionen. Eller, de är ofta inriktade mot VR, just det här bolaget som de köper. Och så ser man övriga. Då, vad finns det faktorer där ute som sysslar med eye tracking. Ja, Tobii är ju faktiskt en av de ledande i världen och har en gigantisk patentportfölj. Så går kursen ner på att man trodde att det fanns en bud, någon sorts budhopp här i Tobii, eller? Det är svårt det här att säga. Vara tvärtom. Jag tycker att det är tvärtom. Jag tycker det är jättebra för att det här är att allt fler kommer in i branschen. Det visar att det här är en teknik som är morgondagens teknik. Den kommer att finnas i våra laptop. Den kommer att finnas antagligen i förlängning i våra mobiler. Vi har ju en rekommendationsförändring från ABG som tog den till behåll, tror jag, idag. Men kan det inte också vittna om att man är orolig för att konkurrensen ökar gentemot Tobii? Det är möjligt, men jag håller med här. Alltså, det är ju ändå ett bolag med en stark teknisk plattform med starka patent. Och det är klart att de stora spelarna vill ju in på det här området. Så att jag skulle också se det här som positivt. Jag tror dock att det ligger lite i de här resonemangen att man trodde nog att Google skulle vara intresserad av just Tobii. Men det finns ju andra som skulle kunna vara intresserade. Så att jag tror att det är en överreaktion på det här. Och framförallt den här nedgraderingen från ABG, den bygger ju på att man ska vara lite, inte förvänta sig för mycket inför Q3-rapporten. Nej. Men inte 17 köper jag Tobii för Q3-rapportens resultat. Nej, nej. Det är ju något, liksom, ett spännande tillväxtcase det här, va, som kan... Inte vad de tjänar för pengar idag. Ja, då har vi kommit till dagens rapporter. Vi kommer titta lite grann hur det har gått för ett axplock av rapporten och kursreaktionerna. Det spretar åt väldigt många håll. Alfa ner 3%. Indutrade ner 10%. Och om vi, jag vet ett bolag som ni tittar lite extra på, kommer många frågor om det. Evolution Gaming är ner 6% på rapporten idag. Det är väl framförallt är det rörelsemarginalen man är... oroade för det? Ja, jag skulle tro det, men det, jag tycker det är en överreaktion. Bolaget levererar bra tillväxt, har många nya kunder. Jag tycker överhuvudtaget det är en överreaktion.
Företaget går bra. Det är till ledningsbyte. Det kan kanske stöka till det lite, men det är ändå kända namn. De har varit i företaget, så det borde inte vara en stor issue. Och de var ju ganska tydliga med varför rörelsemarginalen sjunker. Absolut. Det var framförallt Rumänien, om jag förstod det rätt. Va? Ja, vad säger du, Torén? Ja, de bräckte alla våra prognoser. De var bättre än vad vi hade förväntat oss. Vi måste justera upp. Jag tycker 47% tillväxt är inte så dåligt. Helt okej, liksom. Ja, det är ganska okej. Och kom ihåg, det här är ett kvartal där det varit OS. Och under OS så har operatörerna som regel, de siktar in sin marknadsföring mot betting. Och det tynger en del på övrigt spel och just kasinodelen. Det kunde ni se att NetEnt häromdagen hade som en av anledningarna till att det var lite svagare på NetEnt. Det har självklart även tyngt Evolution, men det syns inte ens i siffrorna. Det är, jag tycker också det är viktigt att komma ihåg att Evolution har ett väldigt, väldigt bra plattform. Och Sherry var inte här för så länge sedan i studion och bedyrade hur bra de hade valt Evolutions plattform och hur bra det är. Att det är bäst på marknaden. Så att kunderna, de checkar alla boxarna för ett bra bolag. Och jag tror att den här förändringen i organisationen nu, det är kanske det som skapar oron just i kursen idag. Mer än rapporten som sådan. Att Jens von Bahr, då, liksom en huvudgrundare som har varit så förknippad med bolaget, att han kliver av från vd till ordförande. Och, men vd som kommer in, ja, men som du säger Johan, han har ju varit med ganska länge och varit ansvarig för Malta-verksamheten. Men det här tolkar jag bara som att det är att man anpassar bolaget inför noteringen. Mm. Är det inte noterat? Jo, men det är på First North. Det ska liksom in på riktiga listan. Ett annat bolag som rapporterar idag, Sport & More, den stiger. Det går bra för de mindre klädbolagen just nu. Ja, det gör det. Sport & More visar en stark tillväxt här på 19% och historiskt höga marginaler också. Så att det går bra. Sen kan man ju nå den här e-commerce eller e-handelsbiten inte bara via Sport & More. Sport & More är bra. Gör allt rätt, steg för steg. Men vi kan ta Odd Molly, som i sin rapport visar en kraftig tillväxt. Och växer också mycket på e-commerce-sidan och lyckats bygga upp e-handel på ett bra sätt. Så att, och det handlas kanske på en P-tal 12-13 gånger nästa år. Har fått mycket på plats. Ser intressant ut i USA också, lite expansion där. Ja, det ska bli intressant att följa åt Molly. Och den sista rapporten från idag som vi tänkte kommentera, Knowit. Ja. Du har ju varit här och pratat om hur fint det går för konsulterna. Ja. Och den är upp 5%. Ja, visst. Och konsulterna har gått bra på marknaden också. Och jag tror resultatmässigt kommer vi ha två kommande kvartal som är riktigt bra. Det är lätta jämförelsetal. Det är betydligt mer arbetsdagar här de kommande kvartalen. Det är ju viktigt för konsulterna. Mm. Och man ser också att det går bättre i Norge och det går starkt i Sverige. Så att, de ligger rätt. De ligger rätt. Vi ska ta en titt på en av gårdagens rapporter. Och det är Inwido som ju föll en 6% igår. Den fortsätter ner idag. Och Jesper har tagit fram något som vi kallar för dagens graf. Den här är ju faktiskt helt fantastisk, tycker jag. Det är Inwidos organiska tillväxt. Den är rensad för valutaeffekter. Det är inte bara det här senaste kvartalet. Ända sedan de börsnoterades. De börsnoterades, då såg det bra ut, och så ett kvartal till. Och sen har det ju bara brakat ihop, Johan. Det känns ju inte helt kul. Men, och det som stör mig lite grann, jag har varit här förut och sagt att jag har varit orolig för roteffekterna. Att vi har sett hos en del bolag, vi kommer med stor sannolikhet få se det i Inwido också. Och det var just vad vi fick göra. Det som stör mig lite grann då när man läser vd-orden och så vidare, att man skyller eller talar om att ja, vi har fått effekt av då de försämrade roteffekterna och att det var en förra året jämförelsemässigt så skedde väldigt mycket ombyggnader och så vidare för att folk ville hinna med innan rotreglerna förändrades. Men när man träffade Inwido och pressade på det för ett år sedan eller för drygt ett år sedan, då sa nej, vi har inga sådana känslor alls, utan det här, vi berör så lite med rot för att det är som pyttedel i det här. Så att det är... Igår kom ju bygg- och järnhandelsindex igår. Ja. Och där kan man ju också se att det var en puckel för något år sedan. Och den siffran som kom nu var ju inte, den var inte bra, men den var inte jättedålig heller. Men det är ju framförallt en stor skillnad från förra året. Och det som är kul är ju, eller mindre kul, vad vd:n sa. För han var ju rätt tydlig med att
nästa kvartal, sista kvartalet i år, kan bli en riktig rysare. Så det här är väl en trend som håller i sig då? Ja, och det är ju jämförelse med förra året, precis som jag var inne på. Men det som jag vänder mot är att jag tycker inte vi då har varit tydliga med att de har haft en sån... Sen kan jag tycka, jag håller med om det, och sen kan jag tycka att Inwido har nog också fokuserat väldigt mycket på marginalen. Vilket gör att de har avstått lite lägre marginalaffärer och inom det industriella segmentet. De har varit väldigt fokuserade på det privata segmentet. Och, ja, där erkänner ju ledningen och Jepsen att där kanske vi har varit lite för, ska vi säga. Vi har tackat nej till lite för mycket affärer på den industriella sidan. Men det skulle ju i så fall drabba marginalen lite. Så att det är alltid en balans här emellan. Men samtidigt går väl att förstå den här kursreaktionen. För den här kursen har gått fantastiskt bra. Alla har gillat Inwido nästan. Och om man tittar på den här kurvan, även om det då är fokus mer på marginal, högre marginaler, så ser det inte så jättekul ut. Nej, jag tycker ju 47% tillväxt är bättre i Evolution, måste jag ju säga. Och 26% i Allmål. Ja, imorgon så är sista dagen att teckna i Ahlsells notering. Det blir den största sen Telia. Det är 9 banker som är involverade. Johan Thorén, ja. Du kommer inte att teckna. Nej. Jag tycker nu är det väldigt stort spann var kursen kommer att hamna någonstans. Det är svårt att räkna på det, men det ser inte för min del speciellt lockande ut. Jag störs också av när man noterar bolag och man har sugit ur en hel del av kapitalet, så att det är ganska svag balansräkning i det. Men här kommer siffrorna. Det ser ju ganska fint ut. Ja, det är ett väldigt bra bolag. Det måste vi absolut. Det är ett jättefint bolag, så det handlar ju naturligtvis om priset här. Vad man vill att betala. De har haft väldigt stabila marginaler. De kan göra en hel del både i Norge, där de tjänar alldeles för lite pengar, och även i Finland. Jag skulle inte bli förvånad även marginalen kan komma upp lite i Sverige. Men sammantaget så är det en prisfråga. Är det bara priset för dig, Johan? Nej, alltså jag måste känna att det är ett fint bolag. Jag håller absolut med det där. Det är ingen snack om saken. Men jag tycker att för att jag ska köpa det här bolaget så måste jag vara väldigt lockad av både priset och potentialen i det. Och så, ja, jag känner nej, det finns annat som jag hellre lägger pengarna. Det som jag tycker sticker ut i bolaget, det är ju det fria kassaflödet. De är väldigt duktiga på att generera fria kassaflöden. Så att, det tycker jag är den starka delen av ekvationen. Bostadsutvecklaren Tobin Properties kommer också ut på fredag. Just den gillar du? Den gillar jag. Där måste man ha ett förtroende för ledningen. Det här är ju ett väldigt litet bolag och här måste man ha 100% förtroende för bolaget. De ligger i segmentet mellan Oscar Properties och JM. Mid-high-segmentet som de kallar det för. Det är ett bolag som har en stark, stor pipeline. De är ofta inbjudna. De har lite tuff arkitektur. Blir inbjudna till projekt. De har i Tyresö, Nacka och Sundbyberg. 10,9 miljarder i pipeline. Fullt belagda till 2018. Kommer handlas på, tycker jag, attraktiva multiplar. Jag tycker det ser intressant ut. Johan? Jag håller med dig prismässigt. Så det ser lockande ut. Det verkar vara det i alla fall. Men vi kommer nog inte teckna ändå. För att det är ett väldigt ungt bolag. Jag känner inte ledningen tillräckligt väl för att kunna känna det här förtroendet ännu. Det är två killar som har gått på Handels. Ja. Det måste vara bra. Är det bra eller dåligt? Det är jättebra! Vi är tillbaka imorgon igen. Då pratar vi mer småbolag. Christian Brunlid och Viktor Henriksson. Tack.